kära små vänner, vi fortsätter på en gång med skillnaden mellan tjejer och killar, so here we go. En sak som jag tänkt på, eftersom att det verkar som, okej, om vi tar nummer, jag vet inte vad det är för nummer ens, men vi kör på här. Varför försöker killar, varför, eftersom att det verkar så obvious att killar inte förstår sig på tjejer i många sammanhang, varför tar ni då inte initiativ och faktiskt frågar? Faktiskt tar initiativ och så här försöker förstå er på. För att det verkar som att ni har problem med att förstå er på det av er själva. Så vad är då problemet med att fråga? Jag vet inte, tjejer kan ju verkligen bara så här. Vad menar du? Jag trodde du förstod hela tiden. I alla fall så förstår jag bara. Kära gulet, går det hit ofta eller? Ja, men i alla fall så förstår jag inte hur folk, varför inte folk vågar ta initiativ och faktiskt fråga varandra vad är det du vill. Folk är så jävla liksom, nej jag ska ta reda på dig själv och det får du tänka ut själv. Gud vad jag hatar när folk säger så. Men folk som säger så här, vad är du ledsen? Varför är du ledsen? Ja då får du tänka ut själv, det var ju du som gjorde det. Men hade jag vetat så hade jag kanske inte frågat jävla fokus. Jävla fokus. Ser du inte att jag är ledsen? Nu får du tänka ut själv vad jag är ledsen över. Ja, men det där förstår jag inte riktigt. Varför killar inte vågar ta initiativ? Och samma sak med tjejer såklart. Det här är någonting. Nej! Okej, mina damer och herrar. Det här är någonting som jag verkligen, verkligen undrar. När det kommer till tjejer. Eftersom att jag är bisexuell. Så är det här en fråga med mig. Som gäller alla tjejer där ute. Hur ska jag veta, eller hur ska vi som bisexuella lesbiska veta vilken läggning tjejer har? För grejen är att tjejer får för sig att göra såna här fulingar liksom. Att de bara, men jag vet inte om jag är bisexuell, jag vet inte vad jag har för läggning. Och sen så är det liksom, och sen så går man ut på krogen och ska flirta med någon. Och man dansar och man hånglar med en tjej. Och man lyckas kanske typ få till det eller någonting. Men sen visar det sig typ dagen efter att man bara, så gud det där var så himla konstigt. Åh gud, vad ska jag göra? Det här kommer ångest hela mitt liv över det här. Rape shower typ så här 5 timmar efter det. Jag trodde du var liksom riktat åt det hållet. Eller? Tjejer får för sig att de ska testa sin läggning. Alltså så här, de får för sig att de bara, men det var bara en provgrej. Det var bara en test, det var bara för kul skull. Varför ska tjejer leka med olika läggningar? Alltså varför leker ni med det här? Det är inte så att bisexuella eller lesbiska är mindre känslosamma eller mindre sårbara bara för att de råkade ha en helt annan läggning än heterosexuella. Sluta få för er att ni ska testa er läggning. Är ni heterosexuella? Är ni det? Är ni bisexuella eller homo? Bisexuella eller gay så är ni det. Jag håller lite på att vela och säga jag vet inte vad jag vill och sen gå in på någonting som jag inte överhuvudtaget vet om ni kommer ångra dagen efter. Jag var med om det en gång. Jag dansade med en tjej, hon var jättesöt. Och så fick jag höra sen senare att hon bara, gud det var så konstigt. Ja. Alltså på riktigt nu, tjejer för fan. Alltså tjejer är inte mindre seriösa bara för att de är bisexuella och lesbiska. Så lek inte med deras känslor och få för er att, ja men jag kanske kan testa det här. Håller du på att testa killar också då eller? Bara, jag vet inte om jag är så. Alltså i och för sig så är det ju faktiskt det vi gör. Med tanke på att folk är typ såhär KK hit och dit. KK, krankompis. En sista grej som jag ska ta upp nu, för det är väldigt många grejer. Men jag tog inte upp alla grejer som stod där. Men jag tar upp de såhär liksom point-grejer, alltså såhär point one-grejerna typ. En sak som jag faktiskt undrar. Varför ska det alltid vara en skala på om man gillar bröst eller rumpa bättre? Det här, ni vet att det här, alltså, det här förtydligar bara att det är obviously det som killar ofta tittar på och ofta kollar efter. Och det är inte för, det är inte så jävla typ, sånt där höll man på med som man var typ 13 eller någonting. Bara bröst, ja! Alltså jag förstår lite grejer med det här med att man ska jämföra, tycker du bäst om bröst eller rumpa på den tjejen? Jag vet inte riktigt. För att jag tittar ju också på typ bröst. Att, men oftast, vet ni ärligheten, så tittar jag faktiskt först och främst på tjejers hår. What a surprise, Bente! What a surprise! Men alltså, jag tittar alltid på håret eller på typ ansiktet först och främst. Och sen kanske bara
Men det är väl typ så det funkar lite. Men jag förstår egentligen lite grejer. Varför, man, varför kan det inte lika gärna vara typ vänster öga eller höger öga? Eller typ vänster näsbåre eller högra tand? Alltså jag förstår inte varför det egentligen, i och för sig är det kanske det som är typ såhär mest intressant. Men att det har blivit som en grej liksom. Så här. Tycker du bäst om rumpa eller bröst? Man bara, men va? Det känns så ytligt bara. Jag kan, alltså vissa är ju typ klyschiga och säger, jag tycker bäst om tjejers personlighet. Och bäst om tjejers ögon. Vad kan du hålla käften och åka tillbaks på din lilla rosa pony tillbaka till klischéland där det finns glass och tulpaner. Hatar folk som är bara, dina ögon är så vackra. Ja men ditt ansikte är inte så vackert snart längre om du inte slutar vara så jävla smörig. Så poh! Hade varit lite kul om tjejer kom och bara, bäst om rumpa eller penis. Alltså hans snopp är så stor. Kul om det skulle vara tvärtom typ istället. Att killar, att tjejer bara så här, tycker du bäst om bröstkorg eller rumpa? Killar bara såhär, alltså hennes fitta är ju så jävla gigantisk. Om jag har sex med en tjej någon gång bara, ja du vet att hennes vagina var så extremt jävla stor. Men oj, sluta! Ni kanske undrar förresten varför den är så jävla röd. Det är så att jag är massmördare. Tar upp blod efter de röda kropparna på mitt barnhuskap. Färgmoran är ju riktigt så att det blir det där märken i handdukarna. Men gud, det var inte det här vi pratade om, hon käften! Och en sista grej om tjejer. Oavsett om man tittar på en tjej för att man tycker den är snygg, då är det ofta för att jag tycker hon är fin och beundrar henne i mitt huvud. Men automatiskt så sätts en spärr igång i den här tjejens huvud. Och jag är ganska certain om att hon tänker att jag tittar på henne med en bitch-blick. Tror du att du är något? Eller? Och jag tycker det är så tråkigt att det ska behöva vara så. Just det. Och en till grej om tjejer egentligen. Tjejer har fått för sig att killar av någon jävla anledning kan läsa deras tankar. Tjejer tror att killar på en gång fattar vad de menar. Alltså förstår, de säger någonting men menar någonting helt annat. För att de vill inte, alltså tjejer vågar inte säga rakt ut vad de egentligen menar. Nu ser inte jag, alla gör så här, men tjejer vågar inte säga rakt ut egentligen vad de menar. Så de säger typ någonting och så bara, ja, men så tror killarna ju på, killarna tror ju på det som de har sagt. Men så menar de egentligen, ja men jag ville att du skulle räkna ut själv att det var inte det jag ville. Jag ville att du skulle räkna ut själv att det var det här jag ville egentligen. Men hur skulle jag kunna göra det om du inte säger vad det är du vill? Tjejer får för sig att killar kan läsa deras tankar. Tjejer får för sig att killar fattar hintar. Vilket de nästan aldrig gör. Om du säger så här bara, jag är törstig, så säger, då kommer ju svaret på det vara, men gå och drick vatten då, det är väl inget problem. Och då kommer ju den här tjejen direkt reagera, jag vill ju att du skulle hämta åt mig. Jag vill ju att du skulle fatta att du kanske kunde vara gullig och hämta åt mig. Men det här, jag måste göra allting själv, du lyssnar fan aldrig på mig. Jaha. Ja men det måste ju räkna ut själv, för av någon anledning så vill inte tjejer säga rakt ut vad det är man egentligen vill. Och det tycker jag är så jävla konstigt. Typiska är ju den här typ, är du ledsen över någonting? Mår du bra? Mår du dåligt? Nej, jag mår inte dåligt. Nej okej, men då var bra då att du inte mår det. Att du inte mår dåligt, och så blir det ingen mer fråga om det. Men sen blir det ett jävla liv för att han inte fattade att hon egentligen mår dåligt. Men det är klart som fan att jag mår dåligt. Har du inte märkt det? Jag har inte varit uppmärksam på de senaste 7 månaderna när jag bara legat hemma i min ensamhet och varit mått dåligt. Men vad fan, han har ju tagit initiativ. Han frågade ju om du mådde dåligt och du har sagt nej varenda gång. Tjejer, ni förstår att killar, de är lite sega i huvudet, så ni får vara lite mer ordentliga. Vad fan sa du? Vad fan sa du? Sa du killar vad säger du vet? Men gud, fy fan vad sjuk du ska du. Fy fan! Nej men jag ska... Nej men på riktigt nu, det verkar som att killar inte kan ta såna hintar. Så tjejer, var lite mer tydliga med vad det är ni vill. Så att, hej då, vi ses, adjö, farväl.